Mitt namn är Max Gyllsten och jag spelar parahockey för HV71. Det som lockade mig med att börja med parahockey var att jag kommer från bakgrunden som vanlig hockeyspelare. Och efter min olycka och skada så insåg jag ganska snabbt att jag behöver ha det här med hela laggrejen runt omkring mig. Och ja, det var så viktigt så att det var därför jag ville testa på det. Under min tid inom paravärlden och parahockeyn då framförallt så har jag fått väldigt mycket vänner, kompisar som är i samma situation som mig själv. Man lär sig otroligt mycket av dem och förhoppningsvis så lär jag dem också något. Idrott för mig betyder otroligt mycket. En chans för mig att komma tillbaka till livet och få den här lagsammanhållningen, vilket för mig är väldigt viktigt. Första gången jag testade på parahockey var jag otroligt nervös, var orolig över vad det egentligen handlade om. Men fann lyckan ganska snabbt i att få vara här ute på isen igen och göra det jag älskar.